Det här men vadå, så jag ska betala för att staten ska ha sin rustningslokal där? När du betalar för att byggarna ska bygga upp det. Det är inte staten. Det här är mitt personliga företag. Jag tycker den här staten, vi betalar skatt, men skatten går rakt in i sheriffernas konton utan att sherifferna betalar skatten. Ja, ja. Det där kommer ju ändras på, det där var ju... Om staden vill ha en rustlokal eller rustningslokal, då ska inte jag betala för att den byggs upp, eller vad? Det var ni som ville ha det. Det var väl du som ville ha till sheriffkompis? Ja, men ja, precis. Man kan rösta på det här inne. Ja, hade jag varit sheriff hade det varit en annan grej, men nu jobbar inte jag för staden, så att... Ja, men nu finns det ingen... Det finns ingen klumpsumma av det ni har betalat av skatten, utan det har ju... Vad har det försvunnit då? I sheriffernas fickor. Sheriffernas fickor, ja. Alltså, vad? Så all lön, jag har inte sparat staden. Jag ska fixa så att det ändras på, för det känns jättefel, för vi ska ju kunna spendera pengar på staden utan att invånarna ska betala. Okej, så vi hoppar över till andra sätt. Ja, tack. Häng med. Får jag spränga det andra stället som ska byggas om? Nej. Nej. Eller det beror på hur mycket ger du pengar. Gratis. Åh, gratis är ganska bra. Jag ger dig gratis med pengar. Okej. Så min tanke som kommer till mig direkt är typ att övervåningen borde behållas på en sida. Men på de andra sidorna kanske borde öppnas upp. Och sen kanske man täpper igen marken här så att det är lika högt som här. Och sen sätter typ stolar här och grejer. Och så kommer den som är borgmästare då stå på det övre planet. Och sen på något sätt kanske man kan ha rustningsbåsen kanske under den här själva scenen, eller vad man nu ska kalla den där. Mm. På något sätt. Det är min första tanke. Vad säger ni? Jag hade ju helt velat att rustningen skedde typ öppet. Att alla sa vad de röstar för. Men det hade vi kunnat göra. Vi hade kunnat sätta upp en skylt med sitt namn och sen skylt på sin röst eller någonting. Alltså någonting sånt. Eller en bok där alla bara skriver i sitt namn, bredvid sitt namn skriver om vilket vem de röstar på. Men tänk ifall någon bara suddar ut och ändrar. True. Vi kan tro på skylttekniker så. Ja. Men ja, det borde nog vara att den public. Typ Martin Bum hade kunnat sudda ut och ändra. Ja, och hade vi haft det anonymt så hade ju den där jävla Bumbi-jäveln, alltså han hade ju tweakade rösterna som in i fan, känns som. Jag vet inte, var dealen för, eller var det någon deal, eller är det bygg? Nej, jag har ingen aning. Jag tycker att kommunen borde betala för detta. Ja, kommunen får stå på detta. Jag får bestämma något pris, men ja. Du behöver inte betala någonting. Ja, härligt. Jag ska prata med mina anställda. Om jobbet. Yep. Yeah. Men då har jag en fråga, var det idag vi skulle ha röstning? Alltså, måste detta bli färdigt då idag, antar jag? Ja. Okej. Okay. Mm. Då får jag sätta igång. Antar jag. Ja, men jag vill prata med dig. Men du kan gå. Nej. Vänta att jag kan börja. Det är ni som är min property just nu. Ja, vi river din property just nu. Okej, jag går väl. Nej, vänta, jag hade med. Hello. Vad fan är det som låter? Vad är det som låter? Oh. Wow! Oj! Oh, vad var det där? Vad var det? Hello? Det smällde härifrån. Det sprängdes under marken. What? Är det inte precis där jag har rummet till Bumbu och Gluten? Nej, men vi måste gå ner och kolla. Nej, det är nog någonstans här. Sprayen stod jävligt suss och bara... Nej, det... Hallå! Vad händer? Jag har någon gräva sig. Nej, vänta, nej, det är inte. Nej, det är min maskin. Det är decompost. Jaha.
öppna av det här? Nej, rummet är helt... Men det small ju precis under. Vänta. Ja, jag såg röken. Var det du, Sprain? Nej, jag lovar. Vi stod och kollade det där. Var det inte här det small typ? Jo, det var precis här du. Jo, ner då. Kör bara. Varsågod. Det är inte i Linds. Fan, ska jag fortfarande agera, ska jag fortfarande agera sheriff när jag inte är sheriff längre? Liksom? Ja, du sa det själv. Du är sheriff tills du förlorar sheriffen. Va? Var det ligger smal? Jo, men det ligger block här. Det är bara... Jag tror djupriffer är jävligt tufft, liksom. 16 block fick jag upp igår där. Vem fan var här? Kaos överallt just nu. Jep. Vet du vad vi skulle göra här? De sa någonting med att... vet du det? Borgmästaren eller vem det nu var skulle kunna stå här uppe. Sen har jag glömt att... Det var inte några trappor här. Ja, just det. Trappor här. Alltså egentligen, det kan inte typ bara egentligen se ut typ så som det är nu, fast man bara liksom lägger till bänken. Men om det blir för smalt, kanske här i mitten dock bara, men... Typ. Och sen så får man kanske ta bort dem. Eller någon där kanske. Jag vet inte. Men borde de vara ek eller ska de vara... Det kan vi egentligen ändra till något annat. Ja. Jag vet inte riktigt hur man ska göra riktigt. Jag antar bara typ ungefär så. Som man liksom, ja. Borgmästaren bara står här liksom. Ja. Man kanske ska göra en sån där lektern. Ja, jag ser. Men hur tänker ni här då? Då kan man bara ett armstöd. Ja, man får välja rätt plats. Du får välja den med antingen med armstöden eller den utan armstöd. Ja, alltså för min del så tycker jag att trappor är inte så jättefina att ha som sitsar, för att ja, det är ben, alla har ju väldigt stela ben liksom, så att det är ganska svårt att sitta ner. Det är mer så här man mer smyger på en stol. Så för min del, jag tycker det är bra med sånt här typ långt bak, för att då kan du komma lite högre upp så att man ser över de andra. Men längst fram tycker jag nästan att vi bara ska ha såna här som ryggstöd också. Så de längst fram står på marken med såna som ryggstöd. Exakt så. Och sen de längst bak. De längst bak har trappor för att de ska kunna komma högre upp för att se någonting. Liksom. Fast just i detta fallet så ska ju alla kolla uppåt mot den där. Så att det kanske inte gör någonting. Om du ställer dig framför här. Och inte sitter på den utan framför den där. Vi ska stå så. Där. Ja, okej. Det kanske är lite för knas. Så man måste typ stå upp ett steg om man står här bak. Så. Ja, men vi kan göra, men de längst fram i alla fall kan ju vara sådana. För att de kommer inte ha någon framför sig. Vilket gör att det blir väldigt lätt att se ändå. Så typ så här liksom. Ja, exakt. Kanske till och med de där bak också, jag vet inte. Om jag står här och du ställer dig precis framför här. Jag står här. Där. Jag vet inte ens om det var mig du pratade med, men jag har inget att göra, så nu står jag här. Okej, okay, ställ dig i den stolen som är till vänster. Så. Ja, okej, okay, ditt namn täpper faktiskt ifall man står här. Jag ställer dig till höger, för att nu finns det en sån här. Ja, det täpper typ inte nu, bara för att man kom lite högre upp med den här traptorien. Okej, okay, så vi kan göra så här att de andra här, de behöver slabs istället, bara. Okay. Så de ska ha slabs här istället. Oj, så att det går lite. Lade exakt samt på båda två. Jävlar. Typ sådär, det blir väl samma höjd som de här? Ja, exakt, fast de här kan du gå upp ett steg högre på. Liksom. Men den där då? Det var där den längst bak blir lite weird, ja. Slabs på den. Men kan inte de här vara typ bara pressure plates då? Och de här är trapdoors. De här är så, och så får de här stå här. Ja. Jo, egentligen. Det är bara bokstavligen en sån liten bit som behövs. För att, så om de här har såna här. Och de där har ingenting. Om du ställer dig den framför den här. Ja, för nu kan jag se över dig lätt.
Så det är bara en sån liten skillnad som behövs faktiskt. Så nästa här är slabs och nästa sista är trappor. Så om alla ställer sig en rad här nu i de här olika trapporna. Fack så längst fram. Eller okej, du var längst fram. Jag kan inte stå här. Bara för att du ställer er så att ni precis är ett led. Okay, liksom. Det är mitten på de här. Bara. Ja, ni kan stå på den här. Okej, okay, så. Då står jag här. Så Reese, du ser lätt. Jag ser lätt. Du ser lätt. Chip ser över Reese. Ja. Planke ser över Chip. Ja, jag ser också. Och om jag står längst uppe på kanten av den här, då ser jag över Plankis. Så det är perfectly nu. Det är så grejen här. We did it. Oj. Det här är så här bra designad. Det ser kul ut. Alla står så lite högre hela vägen. Läktare liksom. Men frågan är då om den sista här ska vara så här eller om vi ska göra att den faktiskt har stödet i liksom den här höjden. Mm. Eller ser det konstigt ut kanske? Att bara en har det. Liksom. Inte sådär. Ja, exakt. Men du gjorde för att du kommer, ställer du här nere då ser du inte. Så att du kommer inte använda den här trappan. Du kommer använda längst upp. Liksom. Ja. Hjälps alla åt det? Ja, alla hjälps åt med detta. Men borde armstöden också gå upp? Eller hur blir det? Kanske. Då är det så här värsta mästerstolen längst på. Ja, men det blir också som att så här är konferensen, inte någon annanstans. Liksom. Jag har ingen mer sån. Det här känns väldigt bra plats att stå på jämfört med den stolen längst på. Det här är så att du står på marken och grejer. Här, du är inte så höjd, du bara står upp här. Men här står du som världens kugg. Vi kan ta bort här och sen sätta, vad tror jag? Såna där trapdoors där. Okay, trapdoors, ja. Så att det får samma textur i alla fall. Men lägg dem i botten då. Lägg plankorna där. Eller ja, du tänker, ja, så ja. Mm, jo, precis. Ja. Jag tänkte fel. Så. Är det bara så alla ska hamna på olika nivåer? Ja, om jag står här framme, då kan du se över mig ifall du står ett pyttelitet steg över upp dit. Och ifall vi flyttar oss bak ett steg så kommer du se över mig ifall jag står här. Och ifall vi flyttar bak ett steg så kommer du se över mig om du står längst upp på den här. Så det är bara för att alla ska få perfekt syn till längst fram. Om inte borgmästare Vinjas sitter framför ändå. Ja, sant, men det är han som ska stå där framme. Ja, så, att jag så egentligen så behöver vi inte ha så här, för så länge man ser hans hatt så är det lugnt. Istället för så här vapenhall eller vad det kallas så har vi så här hatthall istället. Ja. Men jag tycker det den borde heta Vilda rösten. Vilda rösten. Okay. Det kan både vara så här konferens, då är det ju röster och det kan både vara att rösta. Det där ser cursed ut. Det ser jättebra ut. Borde det vara någon speciell färg också så det såhär lyser såhär vilda röster typ orange eller då? Ja, eller såhär röster är verkligen blodigt allvarligt. Ja, jag hämtar en färg. Jag går ni kan, ni kan beställa banners av mig med text på så kan ni skriva vilda rösten här istället. Jag vill bara. Det är statens, du får fråga staten efter det bidrag. Vem ska jag fråga då? Du får bidra med det. Nej, det kommer jag aldrig. Så. Jag antar att det är Kia i så fall som är staten nu. Ja, exakt. Hon är den annars vaken, så hon är väl staten för tillfället. Ja. Biträdande statsrektor. Stat. Vadå, är det omröstning nu? Eller vad fan är det som händer? Jag vet inte, men du måste gå och kolla på skylten. De sa att det var det. Alla var samlade där, så... Skylten är väldigt röd. Jag trodde nu. Det med. Är den väldigt röd nu? Då är den väldigt röd. Okej. Okay. Är den röd? Jävlar vad röd den är. Varför är den röd? För du ska rösta! Jag gillar att det inte är vilda rösten heller, utan att det är vilda röstern. Ja, men det måste vara vilda västern. Det måste liksom... Ja, vilda röstern. Men det måste inte borgmästaren ha någonstans att sitta när, om det är någon annan som ska tala.
På tal om borgmästaren, ska vi ha sån här val utan borgmästaren? Eller har han bara inte vaknat? Eller han bara gömmer sig någonstans? Vad är borgmästaren? Hallå? Jag tror inte jag har sett borgmästaren idag. Nej, jag tror han sover. Borgmästaren. Sover borgmästaren nu ska ha val den enda dagen han sover? Kanter också. Jag har sett Kanter, men han... okej, han är Nej. Alltså, nej. Ett guldmynt per hälften hos dig. Jag behöver prata 32. Med dig. Okej. Alltså, det är det Play the song. Ja. Han var en sjuk borgmästare under valdagen. Okay. Det var ju inte ett bra val. Var han inte där eller vad? Oj jävlar, nu är det fest, fest. Oj jävlar, alltså du jävlar. Oj. Jag tar bästa sitt. Jag är död. Hallå, vad gör du borta? Då är det dags för mig att annonsa att stadens första, bästa, säkra bank öppnar just nu. Yay! Så att om ni har problem med era pengar, värdesaker bestuna. För bara 5 guldmynt kan ni öppna ett fack i det säkra valvet. Och se till så att de aldrig bestuna igen. Får man se hur säkert valvet är innan man gör det? Ja. Det hade förstört lite säkerheten om alla ska se hur säkert det är. Alltså, men vadå, hur vet... Ja, om vi inte vet hur säkert det är, hur ska vi lita på det då? Jag har en viktig fråga. Ja. Har du någon kriminell bakgrund? Nej. Nej, han har ju suttit i fängelse några gånger. Har inte alla i staden suttit i fängelse? Varför har du suttit i fängelse? Inte jag. Nej, inte Glot, inte Chip. Jo, fan, det borde fan vara olagligt att inte ha suttit i fängelse. Alltså. Ja. Straftarna har väl inte suttit i fängelse? Första dagen. Det första... Ja, just det. Det första... Du satt han i fängelse. Det första du gjorde nu sen var... Ja, men efter han slutade snacka om så konstiga saker så har han ju inte suttit i fängelse i alla fall. Ja, men då tycker jag att vi ska lita på sprayen här. Jajamän. Mm. Som sagt, det är ingen som har lyckats sno från banken tidigare, kan jag lova. Det har ju inte funnits tidigare. Ja, men det handlar om att ha bra record liksom. Ja, men så att, vi kan ju chilla vidare till banken för de som vill öppna ett fack. Men det är det här, det är ju för fan bara ditt hus eller? Nej. Sprains bank. Hallå, kommer du in här så står det. Men vi ska väl få se hur säkert det är. Eller? Nej, det gör man inte. Det ser ju ut så jävla så. Du har ju bara några tunnor där bak. Men det är inte där stora pengarna. Det här stället var gjort av lite träplankor. Det här är säkert förvar. Jag har ett valt som ingen kommer att bryta in i. Okej. Är det någon som vill... inte spelar för tillåtna bak. Jag vill öppna, fuck. Men, jajamän. Alltså, om man lämnar in pengarna till detta... Och du råkar försova dig en dag. Kommer du aldrig kunna hämta ut honom? Nej, jag försover mig aldrig. Aldrig än. Här har vi från mig i alla fall. Längst upp till vänster. Ja, det lägger in socker till mig här där bakom. Så då har jag betalning för Lind för att öppna ett fack. Men alltså, om man öppnar ett fack får man då i alla fall se hur säkert det är. Så man vet vart ens pengar ens ligger. Nej. Men det jag kan lova här, det kan jag säga här, om en av säkerheterna, är att om någon försöker råna era pengar och kommer in i banken, eller valtet, då kommer ett alarm gå. De varnar alla i staden att det är någon som rånar banken. Kommer man veta att det är en larm? Ja, det är en bjällra och med jobbiga jäkla ljud, så att det borde man höra, tror jag. Men alltså den här... Kan vi få höra den i alla fall? Tesla. Ja. Nej, faktiskt inte. Men den borde inte skada. Vi gör så här. Alla sätter in alla sina pengar. Så testrånar jag banken och så ser vi ifall larmet funkar. Och om det inte funkar så vet vi det. Och så... Ja, jag får höra larmet och då öppnar jag ett fall. Okej då. Ja, jag fick en kaktus. Jag lägger ner den kistan här i min kval. Var det larmet? Jag tror det var larmet. Det är någon som rånar banken. Det är någon, vi måste gå in och kolla vad som händer. Det är någon som... Ja, gå in. Ja, vi måste gå in. Gå in. Nej. Oj, ja. Oh. Va, är det larmet? Nu är det larm.
Oj! Oj, oj! Oh. Oj, det ringer! Hallå? Nu är det larm liksom. Hallå! Hallå, vem ringer? Det är rätt så långt bort alltså. Du, ni har inte så bra track record här. Någon har ju för fan redan rånat banken. Ja! Nej, men han, det var ju test! Självrånar du din egna bank? Nu när du har larmet, råna, Marcus, alltså. Vill du öppna? Det är okej, omöjligt. Jag hämtar 5 guldmynt. Det går inte att råna.